Hallå, så är det V75 i bandy metropolen Bollnäs. Är du intresserad av bandy? Nej, inte mycket. Inte? Nej. Är du intresserad av idrott? Ja, det är jag. Mm. Vilken idrott följer du extra mycket förutom travet då givetvis? Ja, jag hänger med lite fotboll och hockey och bandy. Gör du bandy med? För bandy. lite sa jag. Ja, det var väldigt lite. För då de fotboll så sitter på ut för Halmstad bollklubb, så det bättre ut för Älvsborg, Magnus Haglunds lag som har nu hästägare hos dig. Nu går vi på V75 i den första avdelningen nummer 1, Spring Over, och hoppas överraska för du över insatsen i debuten för dig. Att han hade sånt spurtkrut kvar som han hade, det kunde jag inte drömma om. För det var en underbar sista 300-400 han gjorde där, det måste jag säga. Ja, hur ofta tänker du på det upploppet? Nej, jag vaknade faktiskt på natten där, lite rysningar. Det gjorde du? Ja, det var så det berörde, för det var ju sällan man kör in på upploppet med en häst som har så mycket kraft och speed kvar. Mm. Så det var en kick faktiskt. Ja. När jag ser Spring Over så tycker jag det är en väldigt flott häst. Hur många hästar som är lika snygga i ditt stall? Ja, vi har en del snygga hästar, men han tillhör A-laget, absolut. Ja, han är riktigt glänsom när han är ute. Nu var han bakifrån för dig i debuten. Nu har du spåret. Vi leker med tanken att du kommer till spets. Har du en känsla för att han är bättre eller sämre i den positionen? Nej, jag känner han för dåligt för det egentligen. Men ja, skulle jag kunna hålla ledningen så känns det ju lite uppgivet att släppa, tycker jag. Så då provar vi där och ser hur han funkar. Mm. För det ser ut så sen som du flög fram 12,9, 2640 meter. Hur mycket spåret hade du egentligen? Nej, inte något sparat direkt, men han gick med full fart över linjen, det gjorde han, så det var en plusinsats. Ja, det är ett tag sedan du delade ut 5 stycken getingar i det här programmet, är det dags för det nu eller? Nej, jag vet ju inte riktigt hur han är från start, och det är voltstart nu, och om det är någon snabb som kan överflygla han, så jag bara vågar bara ge han en 4. Okej, i det här loppet är vi med nummer 5, Stöj Alert. Du har varnat för honom lite grann här. Hur var han senast? Han var ju 3 i V75. Jo, han fick ett perfekt lopp, smyglopp och fritt, och gick helt okej. Inte plus i kanten, men helt okej. Och han gör det bra utan att vinna. Så han gör bra dagsverk, ja, så han får en 2. Okej, spår 5, voltstart. Hur klarar Alert det? Ja, mycket goda chanser han klarar det, för han verkar ju väldigt förnuftig. Mm. De här hästarna ställer för senast ute i binstart och det är våldstart. Är det några ändringar vi ska känna till den starten? Ja, de går ju med vanlig sulky denna gången. Det är det enda som skiljer. Mm. Ja, då går vi till V75s andra avdelning, nummer 11, Sangria Knight. Inte så roligt utgångsläge. Hur står det till med henne för dagen? Jo, det ser bra ut. Hon håller fin form, det tror jag. Senaste loppet kan vi glömma. Det blev en incident i första sväng, så hon är inte rädd ut. Så allting tyder på att hon håller sin fina form. Lite grann svårt läge den här gången. Hur ska vi sätta in henne i loppet? Ja, jag har feeling för att hon kommer gå bra, men det måste ju klaffa. Det är ju det, man kan lätt komma på vingel i de här loppen, har det visat sig ju. Men jag ger henne 3 getingar för form har hon. Balans på henne? Barfota runt om. Mm. Då går vi vidare. Förresten, i den fjärde avdelningen, det är ett nordsvenskt lopp där du får hålla tummarna för nummer 8, Gustav E. Du får berätta varför. Ja, jag har ju han i guldstallet. Jag får se det. Jag tror det heter Stallpuder i guldstallet. Jag kan inte söka och lägga till och för övrigt. Så Johans bidrag i guldstallet är nummer 9, Järvsö Elvis. Jag vet inte om han riktigt, för han har lämnat in än. Han skulle göra det, men jag är inte helt säker på att han lyckas med en duell mellan er annars där. Då går vi vidare till den femte avdelningen, gulddivisionen, nummer 10, Habitat. Nästan 10 miljoner på kontot. Har inte fått till det hos dig. Är det dags att han ska leverera nu? Han känns fin i träningen, men det har ju krånglat mycket i loppen. Så ja, jag får ju ligga lågt innan han har visat motsatsen. Det är en underbar häst, men vi har ju haft problem att få till han riktigt. Mm. Du säger att det är en underbar häst. På vilket sätt märks att det är en underbar häst? Ja, att det är ju liksom klass i. Han är så fin att jobba med, och han tar i när han ska ta i och så vidare. Mm. Men vi har inte fått till det där lilla sista på han, och så jag får ligga lågt innan han har visat det i lopp. Ja, är det rent av en geting nu bara?
Jag ger han 2 för det är ju en sån fin häst ju. Ja. Och på tal om fin häst, nu framme i den 6:e avdelningen. Nummer 1, General Bianco, är bland det snabbaste jag har sett. Hur många hästar har du kört som är snabbare än General Bianco? Ja, det är nog inte många, för han har en enorm utväxling. Mm. När jag minns första starten han gjorde för mig, tredje ytter, och bara hängde med och så styrde jag på mitt i sista sväng. Och sen på ett par steg var han nere i nolltempo, kändes det som. Mm. Så han det biter onormalt bra för när man styr på. Ja, det ser inte ut att gå så snabbt heller. Det ser inte ut som att du ber någonting när du går genom anfallsorder. Nej, han är verkligen mätt på noterna då, och det har han varit. Ja. En häst som är så snabb, sprätt bakom bilen här, om du skulle ladda, dyka inte ledningen då? Jag vet inte, jag har inte känt någon sån här explosivitet från start på han. Och helst vill jag inte utnyttja det, för helst vill jag köra på rulle. Mm. Men nu fick han ju spår 1 här, och det är lite bekymmersamt tycker jag. För har man otur så blir man ju överflyglad och får sitta där inne. Ja, om du fått välja spår 11 eller spår 12 eller 1 och Tino Bianca, om du fått välja, vad har du valt? Ja, det är hellre tagit ett bakspår. Det hade du? Mm. Ja. Hur ofta sitter du fast på de hårt betrodda häst förresten? Ja, det händer ju emellanåt, men många gånger löste det sig, men sen samtidigt, de andra 11 vill ju jag ska sitta där jag sitter, så man får ju ingenting gratis. Nej, så du försöker komma ut så fort som möjligt. Vad blir det för getingbetyg och vad blir det för vagn och så vidare för utrustning på General Bianco? Ja, vanlig utrustning, han går i jänkarvagn nu när det är auto och han får 4 getingar. Ja. Det får bli avslutningsordet den här veckan från Untersteiners. Nästa vecka är vi tillbaka, då bland annat V75 på Färjestad, och både Johan och Peter ska dit och tävla.